göra en green. Han gör green. Går ut. Och nummer 13, Pinkall, kommer in. En annan ganska framstående målgörare. Kurt Pinkall. Här ska vi bli måla. Nej, inte det, men det blir så. När Dieter Hönes plockas ner av Hannes bakifrån. Här. Inför detta minst sagt klara målläge. Och så är då inte allt hopp för fluget för Bayern. Michael Rummenigge ska lägga straffet. Lillebror Rummenigge, yngre tror alltså till Karl Heinz som spelar Inter. Reducerar till 1-3 i 26 minuten av andra halvlek. Målvakten åt ena hållet, bollen åt andra. Och det är de inte rädda för. Det är bland det bästa i tyska ligan som sagt. Lerby låter det gå till Nachtwey som har ett väldigt bra skott. Där har vi tvåan ju! Norbert Nachtwey. Som förr i livet har gjort ett par tre fraktmål från långdistans. Gör här ett till. Och så har plötsligt Borussia, som det såg ut till säkra 3-0-ledning, förvandlats till en ganska bräcklig 3-2-ledning. Där är en kvart kvar att spela. Ja, Ronny sa vad jag kunde höra till och med att det kan ju gå så långt att Bayern vänder på det här helt och hållet. Och varför inte? Fem mål idag. Har vi sett. Kögel där borta, den där lilla som har satt in på vänsterkanten. Det är ett ettligt tillskott. Här kommer han igen och stör Bruns. Här ska det vara en del frispark eller också inkast. Det var två fel, dels var bollen över och dels var det en knuff. Det blir inkast som Krisp kastar. Mill fälls av Wilmer som får sig upp nu. Här antecknas det. Det är TV-teamet. Sekreterare så att säga, som vidarebefordrar uppgifter till TV-producenten. Hörna. Borussias första den här halvleken. Eftersom den är från höger så kommer återigen Bruns, lagkaptenen och Libero ner för att lägga den mot flaggan, bisflaggan. Inne vid mål finns alla de ryggar ni har sett nu. Fem vita spelare och förnyat hopp bland den rödvita publiken. Kommer hörnan då. Nickas bort av Augenthaler till ny hörna. Augenthaler, bjässen i Bayern. Femman, lagkaptenen. Brons på nytt. Oj! Det är en snudd på direkt i mål. Dresen är på med skallen där framme. Han nuddar vid den. Högerbacken som varit toppa. Ofta uppe på sistone. Hans Görk
Dresen, tvåan. Och vi har nu det för tyska ligan så oerhört vanliga resultatet 4-2 på tavlan. Och då får väl ändå Bayern skrinlägga sina poängförhoppningar. Möjligt är att Hannes först snuddar med sitt huvudbollen. Säkert är att på slutet så är det Dresen som sätter skallen till. Vad är här då? Och Hannes som nickar undan. Och här kommer en Mill störtande. Mot honom Wilmer. Och småningom även Kögel. Brons släpper till Frontz. Check och Frontz låter gå vidare till Brons. Där är linen. Ervald. Trots allt har gjort en väldigt stark insats också. Och hämtat in ett underläge. För de har hopplöst ett tag. Men som så när hade gett kontakt i andra momentet. Krin 2 mål för Mönchengladbach. Sedan Rahn 3-0. Rummenigge på straff. Nachtwey och Dresen har gjort de här sex målen. Och här ska ju Oro Lasser ut och tacka till